Ja, bara låt den stå helt stilla så bara du hittar balansen liksom. Och sen så försiktigt upp med nästa fot. Ja, jag vet, den darrar lite. Det blir lättare att komma. Bara testa igen. Ja, det var också jättesvårt för mig när jag skulle ta mig ner. Sätt den bara den lugnt. Så bara försiktigt. Nej, bara ha hela foten ner. Så ja. Så. Perfekt. Du kunde ju. Perfekt. Och så bara, det bara står helt stilla. Så ja. Helt stilla. Du kan ju bara Ta micken så här på den sidan. Ska jag så? Jag tar det på den sidan. Och så bara om du får in balansen. Bara knäna lite. Så bara du får in balansen. Så. Tänk att du redan kan. Och så bara, du ska bara stå upp egentligen. Så det bara, du ska bara stå rakt upp egentligen. Tänk på att du ska åka utan bara stå och sen kommer det som balans. Och så sväng lite till där. Ja, det kan du ju. Stå nu, tänk nu som du står på golvet så det står som vanligt. Så. Så du kan ju. Ja, titta. Du kan passera. Ja, titta. Kan du snurra? Så ska du bara Kan du lämna snurra? stängde. Ja, bra du kan. Titta. Nu lär du sig dödkvick. Du kan ju. Va? Och så bara kör rakt fram. Kör mot mamma lite. Bra, jättebra. Bara liksom, tror jag fan är sån här koppla av. Men